På hvor hedder går, Niels? Enemy mark. Men en till, snipe, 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 höger om den boden. En, han restar där bak, där exakt. Snyggt. Ah, där är snipe till. Snyggt, bra, ja, bra, bra, exakt. Oh shit. Ute han du downade, jag försöker ta hans grejer eller någonting sånt. Bara ha kvar där Andreas på något vänster och försöka och hjälpa honom med... Ja, jag ska försöka, jag har ju bara 50 jävla skott. Alltså backa, snyggt. Akta, akta! Akta snipen, akta snipen! Ut i, ut i... där ja, snyggt. Det är så jävla bra gjort! Oh my god! Två snipsar, ja, ja, lycka till. Vad fan ska ni? Fan, jag hade behövt 300 kill så jag ska köpa in er. Chilla, chilla, ta det lugnt. Ni får rotera. Akta dig, akta dig, akta! Det är två, kolla, det är fan tre snipes. Akta ryggen, Nils. Gasen. Vad ska de göra? Ja, ah, det är så jävla bra gjort. Det är så jävla snyggt gjort. Lugn och fina nu. Akta Andreas nu för snipesen. Där är alltså tre... De blir skjuta, de blir skjuta. Ta det lugnt. Bruen alltså. God damn vad nice den är. Jag behöver inte ta något här nu ens. God, akta, akta. De är till höger om oss. Ja. Vilken fitta jag är i detta gamet, alltså herregud. Du, det här är nog den bästa playen jag har sett på länge. Det har köpt... ...loadout här, va? Någon köper ut, Nils. Ja. Ja. Andreas, när ni ska försöka rotera nu, ni borde försöka rotera in i hangaren till höger om, ja. Ni ska inte ut mitt i. Gå bakom ni. Oh my fucking god! Det är ett lag! Oh my god! Oh my god, vad fint det där var! Det där var... Oh, what the fuck? Jag släppte in i det här. Nej, det är synd. Alltså, Andreas, de stod... Fyra pers på rad mitt ute på gatan när han springer ut där med sin fucking jävla... Jag sparar det att jag ska lägga upp det här för det var så jävla kul att titta på alltså. Du får ju ta... Alltså när jag sprang ut där innan också. Ja. Måste jobba med Rage i den, alltså. Sjukan, ja. Nej, boys, fantastiskt bra spelet i alla fall. Kul session. Jag måste ditcha. Ja, grattis igen. 30 wins. Puss, puss. Ha det bra. Hej då. Tja, hej.